Okej, Kristoffer, vi har nu haft ett samtal om samtalskonst och intervjuer. Hur blev det? Jag tyckte det var härligt. Jag var orolig för att jag tänkte att ni skulle, eller du skulle vara liksom så proffs. Alltså, du håller ju på med sånt här och jobbar med det på något sätt. Och så tänkte jag att jag har nog ingenting att komma med. Men det kändes lite förvånad själv. Men jag har ju sagt flera saker som förmodligen inte var helt jättedumma. Och kanske inte bara sånt har pratat om förut. Precis. En del matnyttigt för dina lyssnare att se fram emot. Och jag tar med mig mer än en intervju härifrån. Ja. Ni som vill höra hela samtalet mellan mig och Kristoffer Triumf, gå in på podden recondo.se.